Pojkarna och deras tränare sitter här på en klipphylla 2,2 kilometer in i grottsystemet. För att ta sig ut måste flera vattenfyllda passager forceras. 200 meter längs vägen nås en höjd som kallas Pattaya Beach. Här trodde man först att pojkarna fanns. Därefter vidtar 1,3 kilometer med omväxlande simning i ytläge och under vattnet. Räddningsdykarna har fäst rep som pojkarna kan hålla sig i. Vissa passager är så smala att dykarna inte kunnat passera med syrgastuber. När de kommit så här långt är de framme vid räddningsstyrkornas basläger. De är då 700 meter från grottans ingång och har inte långt kvar innan de ser solljuset.